Ja, då har det gått en kvart. Och de som är klara med sina prov kan lägga dem här. Så rättar jag dem sen. Nej, redan en kvart. Och jag har inte ens hunnit halva frågorna. De andra har säkert hunnit mycket längre än vad jag har. Han är redan klar. Ursäkta mig. Du är klar nu, vad ska man göra då? Ja, klassen. Jag glömde säga att när man är klar på provet får man bara gå ut på rest. Och sen har ni ju musik om en stund, det blir bra. Okej, tack. Jag är nästan sist. Jag kommer inte ihåg svaret på den här frågan. Jag kommer få underkänt. Yes. Dion är också klar. Jag kommer hamna sist. Jag är så himla stressad. Snart kommer tiden gå ut. Men ska inte du äta? Det är så äcklig mat. Ja, jag håller i och för sig med, men... Liksom, är du inte hungrig? Nej, inte speciellt faktiskt. Jag tappar aptiten i den här äckliga maten. Åh, jag fattar verkligen. Men alltså, ja, fisken var inte världens godaste. Jag kanske ska gå och hämta lite grönsaker istället. Ja. Alltså fisken var faktiskt ganska äcklig. Det smakar så torrt. Jag gillar egentligen inte fisk så mycket. Men ja. Men jag ska nog ta lite grönsaker sen. Men ska inte du också ta grönsaker? Nej, det är lugnt. Jag är inte så sugen. Jag fattar. Men vi kanske borde gå till typ någon restaurang eller något att äta. Jag menar, du äter ju typ aldrig. Alltså typ köpa någon mat. Ja, jag vill ju inte slösa mina pengar, men du äter ju typ aldrig lunch. Det är lugnt, alltså jag behöver inte äta någon lunch. Jag är inte så hungrig liksom, så att det är lugnt. Okej. Åh, där kommer Harriet. Ja, hon får inte sitta här i alla fall. Men va? Varför inte? Vadå, har du så dåligt minne eller? Åh, just det. Ja, exakt. Jaha, så vad gör du? Va? Jag har precis tagit mat. Och ska precis sätta mig. Ja, och här finns det ingen plats som du kanske ser. Det finns väl jättemycket plats. Ja, men inte för dig. Va? Vad menar du? Vi vill inte att du sitter med oss längre. Eller hur, Disa? Ja, precis. Ja.
Jag har rätt åt henne. Den där lilla mesen. Ja, precis. Och kolla, där är Harriet. Åh, det ser ut som att hon inte vet var hon ska sitta. Är det lugnt om hon sitter här, eller? Ja, men självklart, det vet du väl. Tack, Diana. Harriet! Va? Du kan få sitta bredvid oss om du vill. Va? Är det säkert? Ja, självklart. Kom, sätt dig. Åh, tack så mycket. Lisa, kolla. Va? Vad är det? Kolla då. Tack. Den där lilla dumma Rakel. Hon förstör ju allt. Ja, precis. Hela vår plan är förstörd. Hur kan Harriet, som är den minst populära i hela klassen, få sitta bredvid dem? De är de populäraste. Ja, exakt. Det borde vara vi som sitter där. Ja, precis. Exakt, Lisa. Det borde vara vi som sitter där. Ja, precis. Men gick det bra för er på provet då? Ja, det gick ganska bra för mig, förutom att jag kom sent då, så att det var ju lite pinsamt. Ja, jag vet. Jag såg det. Men vad gjorde du egentligen? Det var bara Nomi som ville snacka om någon grej. Och ja, jag och Nomi inte kompisar längre, så att det känns faktiskt väldigt bra. Är ni inte vänner längre? Nej, jag berättar mer sen. Okej, hoppas du är okej. Ja, nej, det är lugnt. Det var bara, det känns bara bra nu efter att jag gjorde det där, så att, ja. Okej, vad skönt. Men hur gick det för dig då, Harriet? Va? Ja, provet. Hur gick det för dig med provet? Nej, men det gick okej. Vad bra. Ja. Men alltså, undrar när Holly kommer. Ja, var är hon egentligen? Jag har ingen aning, det är det. Alltså, jag börjar faktiskt bli lite orolig för henne. Men när såg du henne senast då? Det var i klassrummet, när de gjorde provet. Men jag menar, klockan är redan 10:50. Det kan ju inte tagit så långt till att göra klart provet. Nej. Konstigt. Åh, kommer inte klara det. Jag vet inte. Hur går det, Holly? Vilken fråga är du på? Fråga 16. Oj, då har du ju 5 kvar. Ja, vet du vad? Det är lunch nu, men jag måste faktiskt låsa här snart. Men du får bestämma själv om du vill äta lite senare eller om du vill göra klart dig på att jobba klartimme nästa vecka. Men då kommer inte jag hinna rätta det förrän nästa vecka då. Ja, jag tänkte om du är lite trött. Nej, det är lugnt. Jag gör klart det nu. Jag vill inte ha det framför mig. Okej, jag förstår. Är det svårt? Ja. Ja, okej. Jag kan ju tyvärr inte hjälpa eftersom att det är ett prov, men det kommer nog gå bra. Det brukar ju inte ta så här lång tid för dig. Men var det någon fråga du fastnar på, eller? Nej, jag är bara lite trött. Trött? Ja, jag pluggade på det här halva kvällen igår, så att... Okej, då förstår jag, men du kan ju plugga på dagen också. Ja, jag gör det, men ibland hinner jag inte för att jag måste vara med kompisar och ibland så, ja... Och så vill jag liksom kunna det bra, så att... Okej, men försök ju klart där då. Och sen får du gå på lunch, eller ja. Du har 10 minuter på dig för jag måste låsa här sen, för jag har lunchrest, så att... Det kommer nog gå bra, du är jätteduktig. Jag hoppas det. Holly, var är jag? Va? Jag är i skolan. Du somnade. Vet du vad, vi gör så här. Jag tar det här provet och sen, rättar jag det du svarat på. Så får du göra klart resten av frågorna nästa vecka. Så hinner du vila upp det lite. Nej, men det är okej. Jag kan... Så, nu tycker jag att vi gör så. Och sen får du inte sitta upp och plugga hela natten, utan då får du göra det när du kommer hem istället från skolan eller något. För att inte bli så trött, okej? Så, du har jobbat jättebra idag. Du kan gå och äta lunch nu. Okej. Tack.
Disa. Vi måste försöka förstöra för dem. Förstöra? Tyst. Ja, vad rolig du är, Disa. Va? Hallå? Ja, visst var det kul? Det var nära ögat. Ja, kanske inte precis just nu, men jag vet vad vi gör. Disa, lämnar du min tallrik? Okej. Okay. Men vad ska du göra? Du ska få se. Vänta. Men vad ska du göra med den? Kom. Åh, hej tjejer. Åh, nej men hoppsan. Nej men förlåt mig Harriet. Åh, det var inte meningen att dränka fisk på dig, klänning och mjölken. Oj, oj, oj. Åh ja, stackars dig Harriet. Vad gör du? Åh, nu skrattar hela skolan. Åh, förlåt. Åh, Disa, kan du inte hämta lite papper åt bebisen som spilt mjölk på sig? Ja, självklart. Ja, nu kommer nog ingen vilja vara med dig på resten av dagen, Harriet. För din kjol luktar fisk. Åh, stackare. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Kom, vi går. Ja. Är det okej, Harriet? Ja, det är okej. Alltså, du måste verkligen sluta vara min Nomi. Åh, så synd att din klänning blir förstörd. Den som är så fin. Tack. Hoppas det är okej. Jo.